Hej, jag heter Jonfjäll, eller Svarta Berget Art. Och här kommer sagan. Svarta skogens folk. Bland vilda mörka granar och fuktiga mossor är den djupaste av vilda skogar. Där väldigt få människor i huvud taget aldrig har satt sin fot. För vildmarken är ostörd och kaotisk på naturens eget vis. Korridorer av grönska och berg som följer igen växta genomfartsvägar som är det enda spår av människohand. De stigar bildar ett osynligt nätverk över dessa spår som trampas av svarta skogens folk. Det folk som lever här skyddar sitt eget och bara mot varandra. Detta osynliga krig mellan naturens makter är mer hänsynslöst än vad någon vet. För skogen inga fångar tar. För alla är byten i naturens naturliga gång. Tittar ut över den gamla vägen. Där trädens skor färgar gruset till svart. Vägen är fuktig och dimmorna vandrar över den. Från de små kärnarna och bäcken. Men även från höglandet och bergen. Hon ler lite och hör fågelsången eka bland tunga granar och glittrande björkar. Ljuset strider ner mellan träden och dimmorna med sitt gråa ljus. Detta skådespel är i skuggan av den stora jätten som väcktes av stormens kraft. Det har rört upp dessa lugna krafter. Det tar som eld och blixt som driver fram dessa sovande giganter. En viskning om landet i norrs kraft som sliter upp jorden. Och dessa monster, drakar, jättar, troll och orcher, vaknar till liv. Men det är inte det som stormens folk är ute efter. Vi söker efter det som korrumperar allt. En skugga rörde sig emot henne på vägen. Och ur skogen dök en till upp. Och det tittade på henne och log. Saichviela bys härskare. Ades kvinna av spetsens garde och mörkerbrodern Chaim, blodstörstaren av blodsridda kulten. Det var två svarta fasor för de flesta varelser, men inte för de som lever med natten och farorna. Halvtroll, sa Sechviel med ett rakblads vass röst. Ja, vad vill du, mörkerall? Vi vet att detta är trolltrakten och att vi passerar och håller till här nu. Så drakens orden lever här nu och inte i sina bergsborgar? Varför då? Folket från norr som även delar på sig dessa trakter och även erkänt av det krig som rasar. Jag har känt av det krig som rasar och sett människopacket i skogen. Inte folk från norr då? Nej, här är bara troll och svartfolken. Och våga inte höja ett blad mot mig. Magrech höjde rösten för att de visste att det var lika hänsynslösa som henne själv. Men det stannade inte. Hon höjde rösten till ett vrål. De båda stannade. Och ändå höjde vapnen.
Ett muller hördes från skog och berg. Vrål ekade och träd splittrades. Hon log och hon såg hur de båda alferna svära över deras egen tunga. Som ett åskmuller kom trollen genom träd och träsk. Djuren flydde och vinden nästan tystnade, även om regnet föll kallt och hustigt. Den vilda naturens urkraft med all sin makt och vrede. För även om trollen inte är förtjusta i varandra, så lyssnar de på trollens eget rop på hjälp. Och det kan ju alltid bli strid. Något som det är väldigt förtjusta i. Fram ur skogen kom en jättelikt skogstroll och en svart skugga av hot. Inte lika stor, men människolik, med ett grin. Från sidan kom en jättelik trollkrigare och rustningen blänker. Drakadel, sänk vapen eller känn vår vrede, morrade det människolika och ler. Men mörker alfer är inte fega. Det sänker vapen sakta och ser inte ens på trollen. Ni vet vilka vi är, troll. Sechvinels röst är hotfull och bestämd. Det är klart vi känner igen dig. Du förslavar och mördar. Abyss härskare. Säger Gorgar och ler. Ni är i våran skog och det vet ni. Det gamla skogstrollet Asche ryter och det knakar i barken. Så ni vet att drakarna är här också? Vad är nytt med det? Det har alltid vandrat dessa mörka stigar till världens svarta djup. Börsmans röst är sjungande i trollska takter. Det dödade mina män och tog över mina slavorcher. Till vilken nytta? Det löser saker. Som oss. Och det borde du veta, mörker alf. Gorgars röst är stel och full. Så det var ni som frågade dem alltså? Ja, det var vi och jordmordens här. Och Gorgar var med. Börsmall var kall. Man såg hur alferna slappnade av. Ni gav oss en fri skog i jakt på det vi ska stoppa bland sydlänningar. Blåkoppans röst var klar och hotfull som Norge är. Och bakom denna dör två demoniska fasor. Vi söker kaos bland människor. Ni har stött på våra blodtörstiga bröder, ser jag. Väste skräckdemonkrigaren och såg på mörkeralperna. Vill ni samarbeta, demoniska drakar? Sechvel väste tillbaka. Men hon lät inte lika säker. Trollen var en sak, men norgarna var en helt annan. Farliga för även de farligaste mörkeralfer och alla varelser i världen. Vi kan samarbeta, men frågan är väl vad alla här tjänar på det. Blåkoppan var bestämd och alla såg på alferna. Vinden lyfte löv från marken. Ni dödade våra livvakter och det kan ni betala extra för, snäste sig själv. Men så på alla. Alltid lika hotfull, gormade Gorgar och lo. Trollen tog ett steg undan för norgarna.
och Magre slöt upp vid deras sida. Hon var inte rädd för dessa, men hon anade att det skulle bli kvar här ett tag. Förhandlingar tar tid, och detta var ett spontana möte. Var något positivt under dessa orostider. Marken skälver av jätten i närheten, och den vrålar så att träden skälver. En utmaning till den eld som brinner i berg och väcker kylans orm. Människorna och vissa korrupta varelser hade kanske tänkt att vildfolken kan bli ett problem. Men de visste inte att både drakar och drakfolket skulle väcka alla monster i dessa trakter. Och vakna dessa, så ser alla på detta patetiska område. De fallna samlar sina styrkor, och i diamantstaden i multiversens mist samlas de olika odödliga, från änglar till demoner, för att möta detta hot. För att komma överens är viktigt i dessa dåliga tider. Att väcka monster är det som människor är mest rädda för. Rädda för det som vill och kan få kontroll över. Och det är hela våran värld. Men tillsammans är vi starka och kan möta monster. Men tolka inte detta som att det finns monster överallt. För det finns människor överallt. Och någon av dessa kan du tycka är monster. Men det är också människor. Och tror du inte att det är så, så är du ett monster och även ett problem. Lär dig. Se dig. Och din situation utifrån. Men även alla runt dig. Och slutar du att vara ett monster och bli en medmänniska. Det vill vi alla. För ingen vill vara ett monster. Även om vi är duktiga på att vara det. Därför gör jag detta. Och studerar mig själv i allt detta också. Tack för att ni lyssnar. Och följer mig på sociala medier. Jag finns på Tumblr, Instagram, DeviantArt. Och mina sagor och modern animation släpps på Facebook och YouTube. Allt svarta berget art. Gilla och ogilla. Och kommentera och dela. Allt detta gör mig jätteglad om ni gör detta. Allt svarta berget art. Jag är jättetacksam för er som följer detta evighetskoncept. Jättetack. Och ta hand om varandra. I dessa väldigt speciella tider. Tack.